Hej och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Och idag så spelar vi lite på Neptune MC igen. Och det jag tänkte att vi skulle göra idag, det var att vi skulle försöka fixa, skaffa lite mer järngrejer och smälta lite mer järn. Och mina lite. Men först så tänkte jag att vi skulle, eller att jag skulle gå dit bort och fixa ett järnsvärd och sen så tänkte jag att jag skulle gå ner i en gruva och leta efter mer järn så vi kan så jag kan skaffa full järn armor i den här episoden. Så jag tänker att vi springer hit bort. Så, ja. Får se här. Var den här någonstans? Jag tänker typ att jag ska ladda upp många videos. Det här blir ju då episod 2. Jag tänker att vi tar de här som jag har placerat ut här förut. Tror jag. Ja, men skitsamma. Så går vi upp här. Gå lite sådär. Och sen så får se här. Vi springer hit åt ett tag. Kan gå hit. Är det ljudet bra? Ja, pass det. Men vi går ner här. Vi kan ta det här. För att jag behöver det till att smälta. Och så har vi lite vatten här. Så gör vi lite så här. Så minar vi bort det här kolet. Sådär. Så ska vi gå hitåt. Vi hoppar ner sådär. Ännu mer kol. Och sen så, det fanns ingen järn här. Det var tråkigt. Så går vi upp här. Lite hopp som där. Så där, då går vi upp här igen. Lite parkour, så där. Så springer vi lite mer hitåt. Har vi någon mine här någonstans? Vi gör sådär. Och så kollar vi här. Bina där borta. Så det är ganska nära. Men om vi kollar här.
Om jag går in här. Här fanns ingenting. Borde finnas här någonstans. Tänker jag. Det är snart natt också. Här fanns det. Det var dock inte så mycket. Jag måste gå tillbaka till min by för att, eller ja, min by för att sova. Det är rätt så mörkt ute nu. Den är här borta. Då kan jag hoppa lite så. Jag kan gå ner där annars. Jag får försöka undvika mobsen. Och så går vi hit. Och så sover vi lite. Där, och så går vi hitåt. Borde finnas här någonstans. Vi simmar lite hit bort. Här. Det här är bra. Det här är bra. Det här är bra. Så hoppar vi ner här. Och så får vi kolla här. Någon borde det finnas. Här. Det var jag dock inte så mycket. Vi hugger det här. Och så smälter vi det. Och så fixar vi armor. Så går vi så här. Sådär. Och så tänkte jag att jag smälter det här och sen så craftar jag min utrustning och sen så avslutar vi videon efter det.
Så skal jeg fundere på hva jeg skal gjøre til episode 3. Jeg tror at det blir jättebra. Så då går jag hit. Och smälter det. Sådär. Jag går in hit och fixar ett par skor. Tror att det här trädet här är inte nerhuggt riktigt. Så jag kan ta och göra det. Medan vi väntar på att järnet ska smälta. Vi får fortsätta sen. Ska kolla hur mycket som har smält. Av järnet som jag har huggit. Så... 7 stycken. Då är jag ett par byxor. Sådär. Och så väntar jag på hjälmen och det. Och chestplaten. Så jag hoppar upp här. Hugger ner det där trädet. Jag håller på att fundera på när jag ska släppa de olika episoderna. Men jag får se här. Det här blev ju lite tråkigt att titta på, tror jag. Ja, eller vi kör skitsamma. Nu så går jag upp här. Hugger ner det här då. Och går och kollar på resten av järnet. Ser hur långt det har kommit. Jag använder hans pickaxe där. Jag har ju en sån där. Då går vi hit. Jag kan göra en chestplate. Och så behöver jag 5 till hjälm. Så jag gör det här till oak planks. Jag sätter det där. Sådär. Då sätter jag på mig det här. Då har vi mina armor här. Och jag tänker att jag avslutar videon här. Tack för att ni tittade. Och vi syns i nästa video. Hej då.